Riktigt spännande ska det bli Nyhetsmorgon nu, för det är dags att skrapa triss tillsammans med Anna Hedlund från Sölvesborg. God morgon, Anna. God morgon. Som har 4 döttrar. Japp. Det är fantastiskt. Mm. Du, historien bakom att du sitter här, hur låter den? Jag fick ett lotto när jag fyllde år, så jag köpte eller tog ut nya lotter för jag vann på dem. Och sen så lät jag de lotterna ligga kvar i min plånbok i en vecka, 2 veckor. Och sen kom jag på att jag hade dem och så skrapade jag, och då skrapade jag fram 3 tv-apparater. Tänkte du då? Jag tänkte nog ingenting först. För det var nog min dotter egentligen som sa det. Mamma, du har ju vunnit och ska vara i tv. Mm. Tusen tankar förmodligen då. Mm. Anna, och nu är du i tv. Ja. Och det har blivit dags att välja en låt. Varsågod. Mm. Många döttrar finns det? 4. 4 stycken. Mm. Som alla spelar fotboll, vet jag. Ja, den näst äldsta har slutat nu, men har spelat. Mm. Är det benskydd och sånt du vill köpa för vinsten? Ja, vi får få se. Ja. Du börjar framifrån där istället. Hur kommer det sig? Ja, det blir ju bara... Det bara blir så? Ja, det bara blir så. Mm. Upploppet kvar? Yep. 2 på 100, 2 på 50. Och nu har du 2 såna där också, Anna. Ja. Ja. Uff. Uff, säger du. Dunkar hjärtat nu. Ja. Ja. Vad görs på sista? Kan det bli vad som helst. Mm-hmm. Ja, ja då. 100 000. Ja. Japp. Då kommer ni till Disney World. Kanske. Du och tjejerna, eller döttrarna. Hur gamla är döttrarna? 19, 17, 12 och 6. Ja, det blir strålande. Mm. Lycka till! Grattis. Tack!